tiden. Tiden lagd på väntan. Tiden lagd på jobbet. Tiden lagd på saker som måste göras. Vi lagar mat. Vi äter mat. Tiden lagd på motorcykeln. Tiden lagd på bilen. För att kunna resa. Tiden för förändring. Tiden för familjen. De vi älskar. Tiden lagd på att packa, planera, för att kunna göra just de sakerna vi vill göra. På ett sätt gjorde tiden oss till de vi är idag. Så hur spenderar vi vår tid? Och vem kommer vi bli? I got a plan. This is a good one. Förbereda oss bättre när det gäller stora projekt som denna. Men att göra det negativt är det positiva. Som att ställa en skön Wallenbergare istället för att ha sitta ledsen på tåget på varje hem. Man känner sig lite som ett barn igen när man har den tanken att inte vara rädd för framtiden. Man känner sig nästan lite odödlig. Tänka nu liksom vilken plats jag är i.
det har lett mig hit. De dåliga sakerna också. För man är ju här. Man har det bra. Man har det riktigt bra. Ja, vad kroligt. Sitter jag här på något jävla... och dricker avnjuter lite alltså, det primitiv var och trocken Italia vin. Det kommer vara nice imorgon, för imorgon kommer vi vakna. Kommer det vara 2 timmars bilfärd. Ja. Mindre än vad vi körde nu från Hamburg. Mm. Är det klart till Amsterdam? Alltså det är ju en fett gullig by som man kan gå runt i morgon. Sen ser du en härligt Amsterdam. Nu är vi ute i en stad, någonstans här i Tyskland. Ska refylla magen lite, sen är vi back on the road. Okej, någon blir offended eller man gör bort sig eller någonting. Ja. Men det är liksom då så här, får det vara så. Det får verkligen vara så. Ja. Istället att ligga på dödsbädden och bara tänka så här, varför, oh, jag skulle ha vågat göra sådär, eller jag skulle ha tagit den där chansen. Eller jag skulle ja, nej. Det är ju dödsångest. Ja, det kanske är. Om man blandar kriminalitet med sådana här party. Hej kameran.
Efter en sommar då fåglarna flög söderut gömmer sig värmen och färgerna under snön som föll till slut. Dagarna spenderas inomhus och tiden lagt på väntan. Tiden lagt på saker som måste göras. Vi diskar. Vi pluggar. Men vintern är fin ändå. Det är en tid för återhämtning. En tid för drömmande. Och en tid för att minnas. För det vi får mest ut av en resa är kanske att längta till nästa och blicka tillbaka på dem som varit.